Brontosaurus till stan för att handla lite kläder. Vi gick in i en affär men de sa: nej, vi har inga kläder till honom här. Jag sa: har ni ingen halsduk som är 50 meter lång? Åh oh, nej. Och sen behöver han en jättelång kalsong. Nej, det har vi inte. Men det är lätt att handla kläder till en brontosaurus. Det är lätt att handla kläder till en brontosaurus. Det är lätt att handla kläder till en brontosaurus. Till en brontosaurus. Let's see. Han behöver en mössa. Ska vara stickad och stor som ett tält. Nej, det har vi inte. Va? Har ni ingen mössa stor som ett tält? Nej, tyvärr. Sen behöver han skor. Han har storlek 15 072. Det har vi faktiskt. De ska vara blå. Men vi har bara grå. Ja, välkommen åter. Eller, jag menar, nej förresten. Så här ser ut.